lite kikar på mina dahlior nu då. Det är lite kallt ute idag, men jag tänkte att vi ändå kunde kika på. Och shit, här kommer ju på den här ställen. Herregud, de har ju redan börjat i... De här har legat i källaren sedan förra säsongen. I höstas så tog jag ner dem. Så de har legat där. Så nu ska jag plantera om dem. Men jag tror inte jag gör det idag. Tycker du också? Det är lite kallt. Ja. Ja. Men vi kan ju visa allihopa. Vi har ju köpt massa dahlior också. Mm. Ska vi kika, visa det här? Den här lådan ska jag plantera rosenskäror och dahlior och verbenor i, tror jag. Här ska stå en bastu som är så här. En rund, typ som en tunna som man har lagt ner så det blir lite så här. Ja, den är jättefin. I alla fall. Och här. I detta landet. Nu ska vi sätta massa sommarblomster. Och här ska jag bygga en liten gång av grus kanske. Så det blir som, här är ju bärbusken. Och så blir det jordgubbar, rabarber och allting. Och så på, upp på denna väggen så ska det klättra, vad heter de, luktärtor. Vi går in i växthuset då. Nu ska vi ta med oss de här. Sommarblomster du inte vill vara utan. Det är stockros. Det är rosenskära. Och det är ringblomma. Tre olika färger. Sen har jag såna här. Det var de här jag glömde sätta förra året. Massa luktärtor. En knöl till som jag har fått av Frida. En väldigt rosa dahlia. Valmo som jag har fått av Hanna Wendelbo. Tack! Sen har jag köpt sånt här på sommarrudbeckia. Rosenskära. Oj, massa rosenskära. Oj, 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 vad rosenskära. Traktmalva. Purpursolros, det var de vi satte utanför växthuset förra året som blev så höga, tror jag. Och Linnétagetes, det var min farmars blomma. Den ser jag jättemycket framåt. Och sen så har jag ju köpt mer dahlior. Det här gick ju lite överstyr. Oj, oj. Oj, jag vet inte. Jag tror vi går in och tar en kaffe. Hur många var det? Ja, okej, vi har lite att göra. Men ni kommer ju få följa med här på vår nya, vad ska man kalla det? Är det en YouTube-kanal vi öppnar nu? Ja. Ja. Så lägger vi de här filmerna på bloggen och så kan ni få följa med sommarsäsongen här. Och Otto har lovat att filma och klippa och lägga musik och texter och allt, för sånt tar jag inte tålamod till att göra. Men så tur att man har en sån talangfull son. Mm. Ska du säga hej Otto? Hej. Du får vinka lite fram så. Då lägger jag ner allt i lådan så gör vi det sen. En annan dag när vi har mer tid. Det var ju lite bara prov på filmningen idag. Så kan vi bära ut det här. Men jag gick in med så jobbiga skor. Miss av mig. Då måste jag städa upp innan vi fortsätter med kaffekokning, glass och redigering. Det var det. Jag sätter på kaffet.
Har du sett på? Ja. Mm. Jag har min favoritkopp. Vad är din favoritblomma då? Vet inte. Men nu när vi håller på med de här serierna, när du är med och när trädgården ska ta fram hela sommaren, eller under våren och sommaren, så kanske du hittar någon favorit som du gillar. Ja. Mestadels. Vi skulle ju kunna ha en kruka som bara är typ din, och så sätter du ner din favoritblomma där, ditt favoritfrö, så kan du ta hand om den. Mm. Och så kan du få en helt egen dahlia också. Ja. Som det är otterdahlia. Mm. Ja, tror jag. Ja. Mm. Ja. Gillar du trädgårdsliv? Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Vad är bäst med en trädgård då? Jag vet inte. Mm. Men det är roligt att spela badminton i en trädgård. Ja, det är det väl. Ja, och det är roligt att plocka äpplen. Ja. Och sitta ute och grilla. Ja. Man måste ju inte vara man måste ju inte hålla på och odla och sånt för att njuta av en trädgård. Det är ju bara härligt att kunna vara det. Ja. Mm. Vad ser du mest fram emot i sommar då? Var med kompisar. Mm. Mm, det blir mysigt. Mm. Mm. Jag ser fram emot att vara ute på en ö med dig och pappa. Och tälta och så. Ja. Och de andra också såklart. Ja. Och grilla och ha det mysigt. Kanske typ vara där 3 dagar. Ja. Mm. Ja. Nu börjar nog kaffet bli klart. Ja.